Då är vi live, gud vad härligt. Hallå internet! Fast kanske lite annorlunda idag än vad det brukar vara när jag kör mina en sak idag på morgonen. Idag sitter jag här hos vännerna på Bredband 2 tillsammans med Tess och Marco. Ni kanske kommer att höra dem i bakgrunden här om jag säger något jag inte borde säga eller om jag hittar på något annat dumt som jag inte borde göra. Live är ju ändå live och det är ju lite kul. Bakgrunden till det här lilla mötet som jag tänkte vi skulle ha på internet är att jag tillsammans med Bredband 2 har levererat två stycken texter redan. Det kommer en tredje i samband med att vi släpper ut den här sändningen i efterhand. Och de här två första texterna de har handlat om hur egentligen i sin bredaste betydelse hur internet hjälper oss att se till att vi blir våra bästa jag. Hur tekniken kan understödja oss oavsett våra förutsättningar. Och den första hade ganska mycket fokus på de som ligger i den änden av skalan kan man säga. Där man har ett särskilt behov. När man har någon utmaning, någon speciell utmaning. Det kan vara att man är blind eller man är döv eller man kanske har någon kognitiv nedsättning. Man kanske har något annat motoriskt problem eller något som gör att man har en funktionsvariation. Och då är ju internet, kan vi väl lugnt konstatera, och den tekniken vi har runt omkring oss idag, den är fantastisk. Hur den kan hjälpa till med realtidstextningar, om vi inte hör, hur den kan hjälpa oss att med hjälp av AI och kameran i telefonen tala om för oss vad vi har runt omkring oss. Hur du med enkla vardagstjänster som Google Maps kan få röstkommandon som hjälper dig att hitta även om du inte kan titta på kartan. Hur röstassistenter överhuvudtaget flyttar in mer och mer i vår vardag idag, både via telefonen men också via våra smarta lurar och Google Home och Alexa och allting vad vi nu har runt omkring oss. Alltså i sitt allra bredaste perspektiv egentligen hur tekniken hjälper till att hantera våra tillkortakommanden. Och i den bloggposten så tog jag upp ett exempel som jag tycker är helt fantastiskt. Det är en tjänst som heter Be My Eyes. Det handlar just om att få en, vad ska man säga, en ledsagare. Om du är blind eller ser väldigt dåligt så kan du få hjälp av en ledsagare. Det kan vara en blindhund som hjälper dig att hitta över gatorna och bara röra dig säkert ut i trafiken. Men det kan också vara en människa som är din ledsagare. Och vad Be My Eyes gör är att den flyttar den ledsagaren in i din mobiltelefon istället. Den knyter alltså ihop den som är blind och behöver hjälp med den som är seende och gärna vill hjälpa. Jag var inne och tittade här nu på aktuella siffror. Vi kan väl börja där så kan vi se att det är 165 495 blinda som är anslutna till den här tjänsten just nu. Och det är 2 959 165 frivilliga seende som är anslutna till den här tjänsten. Och då tänkte jag att om ni 40 000 som tittar på det här nu, om ni också ansluter er till Be My Eyes så spräcker vi 3 miljoner vallen innan den här sändningen är över. Det hade väl varit superhäftigt. Men poängen med den här tjänsten det är alltså att den som behöver hjälp och ser någonting tar upp den här applikationen, startar den och riktar kameran till exempel emot garderoben och frågar vilken är den röda tröjan här eller datummärkningen på mjölkförpackningen. Och då är det någon seende någon annanstans i världen som tittar på den här bilden eller på videon genom mobiltelefonen och kan säga att den röda tröjan är den du håller på just nu eller två tröjor till höger och den här mjölken går ut då. Och det här är alltså en gratistjänst som startades av en smartskalle som en 25-årig möbeldesigner, faktiskt en dansk, som fick reda på att han hade en diagnos som gjorde att han förmodligen skulle bli blind. Och då tänkte han, okej, vad gör jag nu av det här då? Och sen är det frivilliga krafter som tillsammans har utvecklat den här. Man har fått stora donationer ifrån rika företag och så vidare. Så allt det här är gratis idag. Och anledningen till att jag fokuserar lite grann på Be My Eyes är att jag tycker att det är ett sånt fint exempel på hur man syr ihop, med hjälp av tekniken syr ihop människor. Alltså hur tekniken hjälper oss att bli ännu mänskligare. Ja, jag tycker Hans Jörgen säger, han som utvecklade den och kom på idén, han säger det så bra när han säger att han handlar om small acts of kindness with global impact. Och det är liksom för mig det hela internet. I den posten så gick jag också in och tryckte lite grann på hur många företagare idag missar den här möjligheten när man inte tittar på människor med funktionsnedsättning som tänkbara resurser i företaget. Vi missar mycket där, det är min bestämda uppfattning. Det är 1,5 miljon människor som själv definierar sig som har någon form av funktionsnedsättning. Och det är inte rimligt att vi lämnar dem utanför.
Det är en miss för alla. Den andra posten sen tog det här ett steg längre skulle jag vilja påstå, där jag då försökte tänka lite grann på hela det här spannet mellan den som är geni i ena änden och den som har en särskild utmaning i andra änden. Hur kan man liksom, hur kan alla använda den här kraften som internet ger oss? Så då finns det ju till exempel fantastiska appar där ute för att få hjälp med matten. Det finns en applikation som heter Photomath där du bara riktar kameran över mattetalet och så får du reda på svaret tillbaka. Den är alldeles för okänd. Och den är på något vis bara ett instrument för den som har diagnostiserad dyskalkyli, känns det som. Medan jag menar att det här borde vara ett redskap och ett hjälpmedel för alla som det räcker att ha lite svårt för matte egentligen för att det där ska vara relevant. Och det här fick rätt mycket, det blev rätt mycket halabaloo runt det här, för att min uppfattning här var ju att det här skulle till exempel kunna betyda att vi behöver se över läroplanen. Vi lägger idag, jag tror det är 1120 timmar i grundskolan på att räkna matte, och vi vet att alla inte kan tillgodogöra sig alla de timmarna. De blir inte, och hur vet vi det? Ja, en av frågorna som jag fick, det var ju liksom hur uttagningen till högre utbildningar och så där ska gå till, och då trillar man ju ner på betygsfrågan. Om vi då konstaterar att vi har en betygsskala från A till F där ytterst få klarar ett F, eller ytterst få klarar ett A, alldeles för många går ut med ett F, då har vi ju redan underkänt de här 1100 timmarna som vi lägger på detta, för att vi får helt enkelt inte alla till att bli tillräckligt bra. Och då är frågan om man kanske skulle kunna använda alla de timmarna på lite grann ett annat sätt. Man skulle kunna tänka sig att vi ser till att man får en grundläggande mattekunskap bara, så att man kan överleva ute i vardagen. Och kanske framförallt att man fokuserar på de matematiska koncepten snarare än på idén om att vi måste kunna räkna ut allting själv med papper och penna. För att sen då fylla på de övriga behoven med det som tekniken kan ge oss. Och det är lite grann den grundinställningen som jag tycker att vi kan se i alla andra ämnen också. Och på något vis så är det fullständigt självklart att vår sjukvård ska vara personligt anpassad. Men det är inte alls lika självklart att vår skola ska vara personligt anpassad. Då menar jag att det är någonting som skaver. Det känns precis som att vår skola fortfarande är kvar i en idé om hur samhällets behov ser ut för 250 år sedan när vi i princip satte den skola vi har idag. Och jag har fått en hel del frågor om det här, vi kommer att återkomma till de frågorna sen, men jag kan göra en reflektion till om skolan som jag tycker är lite intressant. Och det är när jag växte upp där någonstans runt mitten på 70-talet, början på 80-talet, så var det helt självklart egentligen att alla som kunde skulle skaffa körkort. Det var liksom ingen tvekan om att det var en av förutsättningarna för att du skulle kunna få ett jobb och för att du skulle vara en fungerande samhällsmedborgare med någon slags livskvalitet. Det var att du tog det där körkortet. Men ändå så var det aldrig någon diskussion om att det skulle bli en uppgift för skolan. Vi pratade aldrig om liksom att skolan skulle skriva på sitt uppdrag så att körkort kom att ingå som en del i det man tyckte att alla skulle kunna. Och det säger någonting, tycker jag, om hur skolan ser på sin egen roll och hur man liksom är cementerad i någonting gammalt. Och där har vi egentligen exakt samma situation idag när vi pratar om digitaliseringen. Det är fullständigt självklart för alla och en var att om du ska fungera i samhället, om du ska få maximal livskvalitet och kunna vara en resurs både för dig själv och för andra, så behöver du digital kompetens. Du behöver kunna må bra i ett digitalt samhälle. Och det känns inte som skolan tar det på allvar. Vi håller på och skruvar nu på läroplaner, vi skruvar på instruktioner, vi ska ha en till en där alla ska ha varsin dator och allt vad vi nu pysslar med. Men samtidigt så pratar vi om att ta ifrån dem mobiltelefonen. Och om vi då igen är tillbaka till det här att vi har en skala som går hela vägen ifrån den som är ett geni till den som har lite svårare för saker och ting. Då har de ju egentligen sedan ett års ålder idag, kan vi vara ganska övertygade om, interagerat med sin mobiltelefon och byggt en relation med den här telefonen som hjälper dem att överkomma sina brister, va? Som är en utjämnare egentligen och ser till att vi får mer lika förutsättningar. Men sen finns det ju också de som då har lite problem med mobiltelefonen, att den stör och att man uppfattar sig lite grann som slav under tekniken och notifieringar som poppar fram, och det har gjorts jättemycket så här fyndiga experiment runt det där. Men vem ska då hjälpa de barnen och
ta makten över tekniken. Om det är det som är problemet, att man inte kan lägga undan telefonen utan att den alltid stör, då är det ju ett problem som de har med sig till skolan. Det är ju helt uppenbart då ett problem som deras föräldrar och deras existerande sammanhang utanför skolan inte har kunnat hjälpa dem att lösa. Och om då skolan också kapitulerar för det här och säger att nej, du fixar inte detta, så nu tar vi telefonen ifrån dig från skoldagens början till skoldagens slut, så löser vi ju inget problem på det viset. Vi hjälper ju inte de eleverna. Skolans så kallade kompensatoriska uppdrag, det sträcker sig mycket längre än bara de gamla traditionella kunskaperna, menar jag. Och här har vi då ett sätt att se på det här som vi behöver skruva på. Jag tror att det var ungefär den bakgrunden som jag tänkte ge. Känns det som att jag har sammanfattat vad jag tycker ganska väl här, Tess? Absolut. Ja, vad bra. Ska vi hoppa in på lite frågor då och se vad som har dykt upp här. Vi ska se, vi fick Gertrud Linde här och skriver internet en välsignelse för oss som är hörselskadade, även för oss som har barn som bor utomlands. Ja, men eller hur? Tack för det vittnesmålet, Gertrud. Det är de här historierna vi behöver höra. Jag har själv varit inblandad i ett arbete på ett boende för äldre. Där vi hade många äldre med stora motoriska utmaningar. Vi fick lyfta dem ifrån sängen över till fåtöljen i princip. Och de kunde ju naturligtvis inte interagera med de här prylarna. För den motoriska, de hade inte den finmotoriken helt enkelt. Men vad vi gjorde då, det var att vi satte en iPad på bordet bredvid fåtöljen. Och sen så startade vi Skype på den. Och sen så stod den motsvarande surfplatta inne i barnbarnens lekrum då, 200 mil därifrån. Och det här blev ju precis som ett fönster mellan de här två världarna. Det krävde ingen interaktion överhuvudtaget. Det fanns liksom inget tekniskt element i detta, Gertrud, precis som du beskriver. Utan det här var liksom bara en öppen kanal mellan de här två olika världarna. Och det är ju också ett sätt vi kan använda tekniken på. Jag menar, det kostar ingenting att ha det där Skype-fönstret öppet 24 timmar om dygnet om vi skulle vilja det. Så att vi behöver väl bara klura lite grann på hur vi hanterar det där. En fråga som jag kan säga, jag var inne lite grann på det stormade en hel del runt det här med individuell skolgång och att var och en ska få lov att lägga mer tid på det där man har möjlighet att bli riktigt bra och få bli sitt bästa jag då, som vi brukar kalla det. Och då var det bland annat den här frågan om liksom antagningar till högre utbildning, det var frågan om lärarnas arbetssituation och så vidare. Men här menar jag att i alla fall så kan tekniken hjälpa oss. Alltså den som har svårt för matte kommer ändå inte att läsa en högre utbildning där matte är en grundläggande del av utbildningen. De kommer inte att bli matematiker, de kommer inte att bli den sortens, vad ska man säga, inriktning. Däremot så skulle de mycket väl ändå kunna bli programmerare om de liksom hade fått möjligheten att under sin skolgång ägna mer tid åt att bli bra på det de behöver bli bra på. Ja, jag kommer tillbaka till det hela tiden med betygen som någon slags trasig urvalsfaktor här. Och jag skulle vilja egentligen tipsa om två stycken klipp som man kan gå iväg och titta på. Det ena, det är ett TED-talk faktiskt av en kille som heter Salman Khan. Han har startat en tjänst som heter Khan Academy. Och utöver att det är en fantastisk tjänst och att han är en fantastisk person, så tycker jag att han sätter det här naglarna när han säger att det vi behöver göra är att utbilda för mastery. Vi ska alltså inte i något ämne vid något tillfälle nöja oss med att någon får ett D eller ett E. För att då har man liksom underskjutet vad man behöver kunna egentligen i det ämnet. Utan vi ska hela tiden se till att man uppnår full kompetens i någonting innan man går vidare. Och det kommer ju naturligtvis då betyda att vi i andra änden måste skruva på vilka krav det är vi ställer och hur läroplanerna ser ut och sådär. Men den här idén om att utbilda till mastery, den tycker jag är superrelevant. En annan relevant, jag tror faktiskt det är också TED-talk, det är Conrad Wolfram som pratar om hur vi behöver fokusera mycket mer på konceptet matematik och förståelsen för de matematiska frågorna och matematikens betydelse i våra liv. Och mycket mindre på att vi faktiskt kan sitta där och göra en korrekt uppställning och att vi exakt kan räkna ut den här divisionen eller att vi kan hantera den här tredjedelsekvationen. Utan
allt det där kan vi använda maskinerna till. Och jag tror det är det som många gånger blir ett missförstånd när sådana teknikevangelister som jag är ute och pratar om det här. Det är att jag menar att människan är värdelös. Att jag skulle påstå att vi inte behöver lärare. Att vi inte behöver liksom ett humanistiskt inslag i det här. Eller att jag vill att några ska hållas dumma och ovetande. Utan det jag är ute efter är att vi ska hitta det här sättet att kombinera det som är det djupaste innerliga mänskliga med tekniken för att se till att vi liksom eleverar och lyfter alltihopa. Lawrence Lessig, han sa det så bra. Han sa så här ungefär att internet makes things, it makes things possible. It makes the not possible possible. Och tittar vi på vad vi behöver kunna i samhället idag så är det verkligen så att en del av de saker som vi tidigare bara hade en enda lösning på, nämligen att vi kunde dem själva, att vi liksom kunde räkna ut det här talet själv, så kan vi då använda tekniken för att komplettera det. Jag fick också en fråga om hur en sån tjänst som Be My Eyes, den här som jag nämnde i början här, hur den tjänar sina pengar. Och för det första så måste vi ha klart för oss att en IT-tjänst idag, en tjänst som Be My Eyes, den kostar väldigt lite pengar att driva. Du behöver väldigt lite personal för att den här ska snurra runt. Du kan använda frivilliga krafter för mycket av utvecklingsarbetet och så vidare. Och det är ganska billigt att drifta en sån här tjänst idag. Så volymen på intäkter kan vara avsevärt lägre för en tjänst idag än vad den behövde vara för. Och sen så finns det goda människor och goda företag där ute som genom donation och stödjer den här sortens initiativ. Så om inget annat så kan du i alla fall försöka göra det. Hitta något sånt här, något bra initiativ där ute och så vara med och stötta det. Fick en konkret fråga om, jag pratar ju mycket om det här med röststyrning och hur vi börjar interagera med röst och hörsel med våra prylar istället för att vi sitter vid tangentbord och skärmar. Hur det kommer att förändra förutsättningarna för företagare och det är ju en gigantisk fråga. Om vi tänker på att jag tror det är nu över 90% av alla transaktioner, alltså all vår interaktion med något företag där ute börjar i Google. Så är ju den första reflektionen här att Voice gör ju att du måste bli ännu bättre på att dyka upp överst där. När du söker på någonting idag så får du ju en hel lista med träffar. När du frågar din Alexa eller din Google Assistant eller Siri efter någonting så får du ju bara den allra första träffen. Så att här måste man liksom titta på hur man dyker upp där ute. Det andra är naturligtvis att vi måste börja försöka titta på vilka tjänster vi kan leverera in i den här kontexten, in i den här miljön. Det är ganska enkelt då att sätta sig ner och med lite, ska inte kalla det för programmering egentligen, du drar och släpper lite grejer. Hur du kan skapa en egen sån här Alexa-service som dyker upp i Alexa och som människor kan prenumerera på och använda för att interagera med det, om det nu är en receptdatabas eller om det är någon kundservice eller vad det nu är för någonting. Så jag brukar göra en övning ibland med mina kunder som vi kallar för Techathon. Då har jag såna här färdiga kort egentligen med definierade tjänster och uppgifter. Och sen så bara kastar man ut folk där och så får de en halvtimme på sig att skapa en chatbot eller bygga en sån här bildigenkänningssnurra på sin dator som kan lära sig tecken de gör med händerna. Så, och folk kommer hur långt som helst på en halvtimme. Det är helt magiskt då hur tillgängligt det här är. Och någonting som vi verkligen borde jobba med på. Jag fick någon fråga om skolformen. Jag fick ett par frågor om det egentligen. Om det finns helt digitala skolgångar i världen. Och det finns det. Jag har en god vän som heter, kanske inte, det finns nog inte i Sverige naturligtvis eftersom vi har den skollagen vi har. Men den här goda vännen som heter Hazel Swain, hon tog sin man, sina tre barn och sin svärmor och började resa jorden runt och har gjort det här nu i 3 år. De kallar sig för Learning Gypsies. Och hennes barn går i en skola där man i princip träffas 2 gånger om året bara i fysiska möten. Resten av tiden så gör de alla studier på distans. Och jag ska se till att lägga en länk till dem. Jag tror ni kan googla på Learning Gypsies också, för det är inte så många andra som har kallat sig det. Och då kan ni följa hur de arbetar. De här kidsen, de är helt otroliga alltså i hur duktiga de är på att hantera sina egna studier, på att ta ansvar för sin egen utbildning och arbeta med de tekniska verktygen var de än är någonstans. Och presentationer de gör, alltså, nej, det är magiskt alltså. Skulle vilja se så mycket mer av det.
I Sverige så har vi bland annat ett distansgymnasium som ligger i Torsås kommun som heter KOR, Korrespondensgymnasiet. Och det var nedläggningshotat för ett par år sedan. Vi var några som engagerade oss i det och vad jag har förstått så är man på säker mark här nu igen. Och det är lite grann samma upplägg egentligen, att man läser en del ämnen på distans, man träffas ett par gånger och man har väldigt mycket interaktioner då via videokonferenser och så vidare. Och det som gör mig lite varm i hjärtat är när man läser vittnesmål, bland annat i någon kommentar som vi fick här till den andra bloggposten, kommentarer ifrån föräldrar och barn som där man på riktigt liksom anser att KOR har räddat skolgången. Det behöver, igen, det är hela den här skalan av att vi är så olika som vi är. Barn som kanske är lite introverta och där den vanliga skolan med alla de fysiska rummen inte riktigt har fungerat så bra som det borde göra. Som verkligen liksom blommar upp när de kommer till KOR. Vi behöver mer sånt. Vi behöver mer sånt. Vi ska dela exempel med varandra. Det kommer vi att göra också sen i anslutning till den här posten. Henrik Persson dök upp i chatten här och frågade hur känns det i nacken? Jag är ju stelopererad. Jo, det känns jättebra. Heja svenska sjukvården. Jag önskar den svenska skolan var lika bra som den svenska sjukvården. Nej, så kan jag inte säga. Herregud, nu kommer alla lärare att bli tokiga på mig igen. Alla lärare är fantastiska. Nästan alla lärare är fantastiska. Ni fattar vad jag menar. Vi går vidare. Vi ska se här. Skolan spelar en stor roll för att barn ska upptäcka sina passioner och även vad de är duktiga på och vill jobba med i framtiden. Hur kan digitala verktyg hjälpa till på den resan? Till exempel, kan man prova att vara astronaut, dykare, brandman, även utan att ha dessa yrken i sin närhet? Ja, men det är väl klart att man kan. Herregud. Vi har ju ett utvecklingsområde eller ett teknikspår idag som man kallar för virtual reality, där du med hjälp av ett par glasögon, en teknisk device, kan kliva in i en helt annan värld än den du befinner dig idag. Man pratar egentligen om två olika element här. Det ena är AR, alltså där man blandar den fysiska världen med den digitala världen. Pokémon Go är ett exempel på det. Photomath, som jag nämnde innan, är ett annat exempel på hur man liksom mixar ihop de här världarna. Men sen har vi också VR som ju är helt immersiv, alltså du kliver in i en helt annan värld. Och där finns det idag utmärkta applikationer och tjänster som gör att du kan testa det här. Jag vet inte om det finns just en astronaut. Jag vet att det finns ett spel, kan vi väl kalla det då, i VR-världen, där du bygger raketer, alltså rymdraketer då, i full skala och så här. Men jag vet inte om det finns något, klart det finns där du kan vara astronaut, dykare, brandman. Och finns det inte får vi väl se till att utveckla det. Men poängen här är att den här tekniken, den börjar bli relativt billig idag. Man kan köpa till exempel ett Oculus-set som Facebook säljer för, jag tror det ligger på någonstans runt 3-4 000. Det kan fortfarande vara alldeles för mycket pengar för någon och då vet jag att de allra flesta bibliotek idag har börjat titta på detta också. Så att kolla med ditt folkbibliotek om du kan kliva in där och testa hur det är att vara astronaut. Jag tyckte för övrigt att det var en alldeles utmärkt idé. Jag ska se om jag kan gräva lite grann mer i det. Om det inte finns någon möjlighet, någon VR-möjlighet att testa olika yrken så får vi väl se till att skaffa oss det, tänker jag. Just det. 40% anser att tiden på sociala medier inte är meningsfull enligt Internetstiftelsens senaste rapport Svenskarna och internet. Oj då! Ja, hur kan jag i din mening använda sociala medier på ett meningsfullt sätt? Ja, men så här. Jag älskar Svenskarna och internet. Det är en fantastisk ynnest att vi har den här rapporten som år efter år liksom låter oss följa utvecklingstrender och se vad som händer där. Men just den här frågeställningen, den tyckte jag var lite, den skaver lite grann. För att det finns ju så många sätt att definiera meningsfullhet och det finns så många sätt för folk att försöka förstå eller missförstå den frågan. Så att jag blev lite skum på den. Det är ungefär som när jag tittar på i min Apple-miljö här så finns det ju någonting som heter skärmtid. Och den försöker ju då definiera vad jag gör med min skärm också. Då finns det områden som produktivitet och hälsa och så. Och ett av de områdena är sociala medier.
Och jag lägger i storleksordningen 25-30% av min tid i det som Apple väljer att definiera som sociala medier. Men för mig är det produktivitet. Så att var man än liksom tittar sig omkring här eller var man än lyssnar i debatter och så vidare, så känns det precis som att vi har liksom tagit hela det här sociala mediekonceptet och så har vi på något vis definierat det som någonting annat än resten av livet. Det kan inte vara så att det är sociala medier och produktivt. Det kan inte vara så att det är sociala medier och hälsa. Fast att vi vet att för många med till exempel som ligger som har psykisk ohälsa och befinner sig i det gränslandet där vi pratar om ensamhet och vi pratar om social isolering och så vidare, så är sociala medier ett fantastiskt instrument för dem att möta vänner och att vara betydelsefulla och så vidare. Och då är det ju helt plötsligt en hälsoaspekt på det. Det är oerhört problematiskt med de här boxarna vi jobbar med idag där vi liksom försöker definiera. Elsa Dunkels var ju här tidigare och gjorde en livesändning också och hon får ju ofta frågan då bland annat om det här med skärmtid. Det är ju det minst väsentliga mått vi kan ägna oss åt att försöka mäta, utan det måste ju handla om vad vi gör med den här skärmen och vad vi gör med den tiden där. Elsa pratar ju också mycket om att WHO bland annat, som ju då påstås har kommit med rekommendationer om skärmtid, vad de egentligen pratar om är ju stillasittande. Och då vet vi hur väl den här enheten kan hjälpa oss att lyfta på arslet och komma ut och röra på oss också. Vi kan springa runt och jaga Pokémon Go eller vi kan använda den som ett instrument i vår träning. Vi kan leta skatter via geocaching. Det finns hur mycket sådana saker som helst som vi kan göra. Så det handlar om ditt mindset. Och då är vi lite grann inne på den här tredje texten som jag tänkte skriva, som handlar om självlärandet och hur vi kan ta vårt ansvar för att komma vidare. Och jag tänkte börja den texten med en berättelse om en kille som heter Hugo Falk. Han var 15 år, gick i skola i Göteborgstrakten och ville vara duktig i skolan. Han pendlade en timme till skolan varje morgon och försökte använda den tiden till att läsa läxan. Men han tyckte det var ett elände med alla lösblad och alla böcker och sånt. Så att han gick till sin klasslärare och frågade, var har vi läxläsningsappen någonstans? Och klassläraren tittade ju på honom som, du vet, en fågelholk, är du från Mars eller vad menar du? Men Hugo tog liksom inte nej som ett svar, utan han gick hem och satte igång och programmerade. Och i storleksordningen 3 månader senare så fanns då appen Learnit i Googles App Store. Det finns en gratis variant. Han är redan en stor filantrop. Hugo, han tycker det är viktigt att alla kan använda den här appen. Men det finns en variant som kostar 10 kronor också som vi vuxna kan stödköpa då för att hjälpa Hugo. Men det där är ett typiskt exempel på hur man tar tag i sina egna problem idag och hur man löser dem. Och Hugo, han var som sagt, jag tror bara han var 14 vid det här tillfället egentligen när han hackade ihop den här appen. Och han hade ju inte läst programmering i skolan. Han hade inte föräldrar som var programmerare och så vidare. Utan han sa att här finns ett problem och i andra änden så finns det en möjlighet att lösa det. Jag tror att det är ett mindset som vi alla skulle må bra av och försöka ta till oss i lite större utsträckning. Att faktiskt bestämma oss för att använda de här resurserna för att lösa våra problem. Och kanske till och med i processen lösa någon annans problem. Och då behövs det ju lite ledstänger här. Det kan behövas lite hjälp ut på den här resan. Va? Men vi ska bara börja med att konstatera att det viktigaste är den mentala toolboxen. Att du har en ständig nyfikenhet, att du bestämmer dig för att vet jag inte någonting så ska jag ta reda på svaret. Har jag ett problem så ska jag försöka hitta en lösning. Det är liksom det första. Det andra är ett slags mindset av att ständigt utforska och våga avsätta lite tid till det där. Att ibland ge sig ner i de här man brukar beskriva det som kaninhål av lärande. Jag börjar till exempel själv varje lördag förmiddag och utgår ifrån den artikeln som ligger på framsidan på svenska Wikipedia, som är en utvald artikel. Oavsett vad den handlar om så läser jag den och sen så börjar jag gräva ner mig i det här kaninhålet. Och det är helt magiskt och varje lördag morgon bara blir liksom medveten om hur mycket det finns där ute som är intressant som jag inte hade en aning om. Att hylla lärandet snarare än att hylla kunnandet är ett jätteviktigt viktigt instrument. Och det tredje mentala verktyget du behöver är egentligen den här idén om att ständigt slipa på din egen lärandeprocess. Att göra det till en del av processen. Att inte fastna i ett sorts lärande utan att hela tiden försöka hitta
bättre sätt optimera dem. Man kan nästan ta lite grann om den här idén om ett hackers mindset här också, att så fort du gör någonting exakt likadant två gånger i rad så skriver du ett program som gör det istället. Alltså hur kan du optimera ditt lärande? Det här, de här tre sakerna tillsammans, de kommer att leda till att du tränar den här muskeln av upptäckande, den här muskeln av lärande. Där allt det som inledningsvis upplevdes lite besvärligt och där det var mycket friktion kanske, så där, det blir helt naturligt istället. Och en del av din glädjen i att upptäcka saker och ting. Jag vaknar själv varje morgon och är oerhört lycklig över allting som jag vet att jag kommer lära mig under den här kommande dagen. Den andra sidan av det här, om det är det inre, så finns det ju naturligtvis någonting yttre också då. Och det handlar om hur du hittar den här informationen, hur du bearbetar den. Jag brukar prata om att man ska se och höra, man ska förstå och man ska göra. Och det första då, att se och höra, då behöver du ju liksom lite krokar. Va? Du kan till exempel börja med att hitta någon där ute i din omgivning som du tycker och skriver intressanta saker, postar spännande länkar på Facebook eller vad det nu är för någonting. Och så ta rygg på dem, och varje gång de har postat en länk till någonting som du tycker är intressant och du har läst det, läs någonting till ifrån samma källa och kanske spara undan den källan så att du kan återkomma till den, en slags regelbundenhet, och se vad är det nu de lyfter upp. Så att du skapar dig ett spektra av källor där du kan lära dig hela tiden konstant. Det andra, det är att sätta upp tjänster som Google News till exempel, och se till att den blir väldigt välanpassad för dig. Du sätter upp den med sökningar och du interagerar med allting som den presenterar för dig. Och efterhand så kommer den att ge dig en fantastisk ingång egentligen till de områdena som du är intresserad av, med i princip bara relevanta nyheter och länkar och infallsvinklar. Jag kan inte nog beskriva hur intressant den är. Sen kan man ju ibland naturligtvis titta in på Omni och sådana tjänster också, men har du gjort allt det här andra så kommer du inte att bli överraskad av någonting som du ser på Omni, utan det handlar mer om att försöka se vad alla andra ser. Att liksom skapa en baslinje av det här är vad folk är intresserade av just nu. Det här är vad vi kommer att prata om på jobb, för att det här står ju om. Men du har ju redan 3 dagars försprång på det eftersom du har de andra källorna. En annan viktig sak att göra här är att försöka utnyttja den här in-between-tiden, alltså mellantiden. Om du står och väntar på bussen så kanske du inte varje gång bara ska koppla av med ett mobilspel, utan du kanske lyssnar på en podd eller passar på att i mobiltelefonen utforska någon ny riktning. Just poddar är fantastiska, de är otroligt, det finns så många bra poddar idag som verkligen expanderar ditt sinne och får dig att hitta glädjen i lärandet. Du kan också signa upp på tjänster, det finns en tjänst som heter Blinkist till exempel. Blinkist som hjälper mig att spara otroligt mycket tid. Jag konsumerar väldigt mycket böcker och det brukar gå väldigt mycket tid på de här böckerna som är lite blindskott, alltså som visar sig att de är inte alls lika intressanta som alla andra tycker. De går inte tillräckligt på djupet eller vad det nu är för någonting som jag kan invända mot. Och vad Blinkist gör är att den tar de här böckerna och så paketerar den ner dem i 15 minuter, alltså 15 enminuts blinks som jag antingen kan lyssna på eller som jag kan läsa. Och utifrån det så händer en av två saker. Det som händer i 9 fall av 10 är att jag säger okej, bra, den här boken behöver jag inte läsa, jag är klar med det. Men den 10:e gången så upptäcker jag att här finns det ju någonting som är superintressant. Och då tar jag hem boken via Audible eller Amazon så att jag kan omväxlande lyssna eller läsa den. Att hitta de här, och det här är ju grejer som funkar för mig, för det här är det kanske Flipboard eller det kanske är Feedly eller det kanske är någon av de andra tjänsterna, det kanske är Storytel för böcker och så vidare. Så det viktiga är egentligen att du hittar din lilla verktygslåda där de med så låg friktion som möjligt kan se till att hela tiden titta där omkring och skapa ingångsvärden så att säga. Så det är se och hör, och det här kan vara också att lite så här creepy kanske, men att när du står på bussen eller något så passar du på att titta över axeln på någon och se vad gör de för någonting i sin mobiltelefon, så att du försöker verkligen med så öppna ögon som möjligt se dig omkring och upptäcka vad det är som händer i världen runt omkring dig utanför din egen bubbla.
Den andra elementet här att förstå, det handlar egentligen bara om en enda sak. Det är att du sätter dig ner tillsammans med en kompis eller med en hel grupp kompisar och så diskuterar ni de här sakerna. Det här är vad jag såg just nu. Vad kan det betyda? Vad kan det finnas för fördelar? Vad kan det finnas för nackdelar? Och ett jättebra knep där är att om man är negativ till någonting, vi kan ta till exempel röstassistenterna, så jag har hört jättemycket om hur de lyssnar på mig hela tiden och hur det här kan påverka min integritet och liksom det här integritetsintrånget som de kan göra. Så det är liksom min infallsvinkel. När du då sätter dig ner och diskuterar det här med en kompis så bestämmer du dig för den andra infallsvinkeln istället, där du säger vad kan det finnas för positiva aspekter av det här. Och på samma sätt, om du tycker att någonting är fantastiskt och att det här kommer att rädda världen, så sätter jag ner och säger, vad kan det finnas för baksidor med detta? Så att man liksom tvingar sig in i ett annat mindset när man diskuterar den här frågan med sin kompis. Det är världens enklaste knep, men det är väldigt kraftfullt. Och det tredje sen är att göra saker. Då är vi tillbaka till det här jag beskrev egentligen om techathons och så här. Alltså hur lätt det är idag och hur tillgängligt det är att skapa saker själv. Att prova och göra saker. Och det allra enklaste där är egentligen sådana saker som vi gör här nu. Va? Att kicka igång en liten livesändning. Du kanske har fått en idé om någonting som du tycker är spännande som du skulle vilja veta mer om eller förstå mer om. Istället för att bara leva i din egen lilla bubbla och prata med dem som du har allra närmast dig, så klicka igång en liten livesändning och känn hur det känns. Bjud in hela världen där ute till att diskutera din vinkel på det här. Och är egentligen tillbaka hela tiden till att tillgängligheten är så stor idag så att vi har nästan inga ursäkter att inte prova och göra saker. Marcus skriver här, när får vi chip i hjärnan så att vi kan lära oss snabbare? Ja, men det där är ju min våta dröm, alltså på riktigt. Visst är det helt underbart? Det här är jätteskrämmande för jättemånga människor. Man pratar om brain to computer interface och det är ju egentligen, om man säger så här, vi har ju en fantastisk andra hjärna i fickan idag. Problemet med den andra hjärnan, det är ju bandbredden egentligen när vi ska interagera med den. I nuläget så handlar det om att läsa på skärmen och skriva med det här lilla tangentbordet. Vi har ena foten in nu i att vi pratar med den och lyssnar på den istället. Men fortfarande så är det ju en otroligt begränsad bandbredd om vi jämför med hastigheten i hjärnan och hastigheten i hjärna 2 här. Så tänk om vi kunde koppla ihop de här. Och tänk om vi kunde få en tillgång till, så att så fort jag tänker en fråga så får jag svaret ifrån Google och Wikipedia. Så fort jag tittar på en människa här ute så får jag en ansiktsigenkänning av den människan. Jag får reda på vem den är, jag får gjort en slagning i LinkedIn, jag får plockat in Crystal Notes-profilen så att jag vet exakt hur jag ska interagera med den här människan. Jag får vår historik tillbaka och sådär. Men jag går ju från att vara halvt ansiktsblind som jag är idag till att bli en slags supermänniska. Va? Jag tror att det där kommer att komma. När vet jag inte exakt. Elon Musk sa ju för 2 år sedan att Neuralink skulle vara färdigt om 4 år. Så att då har vi väl 2 år till på oss. Riktigt så snabbt tror jag inte det kommer att gå. Däremot så kan vi konstatera att det sker saker i den här riktningen idag. Som kanske inte är lika... där det inte är lika drastiskt som att vi opererar in chip i hjärnan. Facebook köpte ju för 3 veckor sedan, tror jag det var, ett företag som heter Control Labs för uppemot 2 miljarder dollar. Man är inte helt säker på hur mycket de gav för det. Men Control Labs har sedan ett par år tillbaka utvecklat ett armband som du har på dig. Och det armbandet det sitter där och blir tränat först. Så att det läser av dina nervimpulser. Det handlar alltså inte om muskelrörelser utan det handlar om nerverna i din kropp. Så att den kan liksom känna av när du tänker dig och peka. Vad händer innan du pekar liksom? Och vad händer innan du sträcker fram handen och ska skaka hand med någon och så vidare. Och vad det här armbandet sen kan göra när det har lärt sig hur dina nervimpulser ser ut. Det är helt enkelt att börja respondera på dem. Så du behöver inte fysiskt peka för att ett interface ska förstå att nu pekar Marco. Och den här sortens, ska man säga, den här sortens sätt att försöka känna av dina intentioner. Det tror jag att vi kommer att se börja hända ganska tydligt här nu. Google har ju till exempel, det ryktas ju att de kommer att försöka köpa Fitbit som också tillverkar
mer traditionella sådana här aktivitetsarmband och sådär. Men det finns någonting i den här rörelsen nu som jag tycker är spännande, där man kan se hur man pratar om ambient computing, alltså hur maskinerna och datorerna ska lite grann flytta in i bakgrunden. Vi ska inte behöva se dem och interagera med dem lika aktivt, utan de ska finnas där, redo att stå till din tjänst när du behöver det, och påfallande ofta kanske också veta vad du behöver innan du uttrycker det, så att de liksom är redo. Man pratar om omtänksam teknik, man pratar om artig teknik, man pratar liksom om en teknik som försvinner in i bakgrunden men som är allestädes närvarande. Och jag tror att det är ett försteg och ett komplement till det som så småningom kommer att bli brain-to-computer interface, där vi har det här i hjärnan. Och jag testar ju det här på jättemycket folk som jag är ute och pratar med, och i princip alla är ju negativa till det faktiskt. Alltså ja, det är, men alltså, det är två saker. Intellektuellt så kan de flesta köpa att det här på något sätt låter som en bra idé, men om man sen liksom when shit comes to shove, så tror jag det är ganska få som egentligen skulle kunna tänka sig att operera in det där chipet, va? För att vi har ju, ja precis, alltså vi har ju hela, och det finns ju ett fantastiskt avsnitt av Black Mirror som heter Archangel, tror jag det heter, va? Där man gör just det här på sitt barn och opererar in ett chip så att de inte ser blod och ja, så vi har väldigt mycket dystopier och skräckvisioner runt här, och jag säger inte att det är oproblematiskt, men den dagen den möjligheten finns så kommer det ju bli en påtaglig konkurrensnackdel för den som väljer att inte göra det. Om alla de andra sökande till ditt jobb har tillgång till internet rakt in i hjärnan och kan använda hela den samlade globala kunskapsmängden där ute och blixtsnabbt liksom försvara sig, men du inte har det, då är ju sannolikheten ganska stor att det är du som inte får det jobbet, va? Och i den här världen så kommer vi ju verkligen på riktigt att kunna använda tekniken för att jämna ut alla de ojämlikheter som vi har idag. Så att jag ser fram emot det. Det finns en annan aspekt av detta som jag tycker är spännande också, som vi har börjat prata lite grann om nu. Och det är när vi diskuterar AI och etiska AI. Och så här, alltså hur ska vi... Maskinerna håller ju på att bli väldigt, väldigt intelligenta och kraftfulla. Och hur ska vi då se till att de inte ärver våra fördomar till exempel? Och hur ska vi se till att vi ändå liksom har kontroll över de här maskinerna, att vi styr dem, att vi har någon form av reglering och sådär. Och alla de frågorna är ju egentligen jätteintressanta just nu, så länge AI är någonting som finns externt. Så länge det finns en off-switch liksom så här, vad vi kan säga, nej, nu gick den här AI över gränsen, nu går vi bort och stänger av det här. Men den dagen vi liksom har vuxit ihop med maskinen, va, då kommer det ju inte längre att handla om att vi kan diskutera etiska AI, utan då blir det ju som i så många andra frågor här att vi måste diskutera etiken och moralen, punkt. Va. Ungefär som att jag idag när vi pratar om näthat och nätmobbing och sådär säger att ja, men det är klart att det finns vissa nätspecifika uttryck av detta, men det är inte det som är det stora problemet, utan det är hatet och mobbingen. Liksom, va? Kunde vi få människor att sluta vara idioter mot varandra, så hade ju inte nätet varit något problem längre. Så det är inte tekniken som är problemet, det är vi. Det är vi. Fan också! Fan också! Ja, men det är en jätteviktig poäng egentligen att å ena sidan så försöker vi använda tekniken nu, det är det jag propagerar för, att vi ska använda den som en utjämnare, va? Att vi ska se till att världen blir bättre och jämlikare och att alla får samma möjligheter och sådär. Men samtidigt måste vi ha klart för oss att i grunden är tekniken bara en förstärkare av våra mänskliga egenskaper, och det är ju det som får så stort genomslag när vi nu pratar om utmaningar med det demokratiska systemet, vi pratar om näthat, vi pratar om det, att liksom allt det goda kan vi förstärka, men vi kan ju faktiskt också förstärka allt det dåliga. Och då tror jag att det hade varit vettigare för oss egentligen att kanske inte lägga så mycket krut på att prata om att maskinerna ska vara etiska och att vi liksom behöver reglering runt det, utan att istället titta på hur ska vi se till att vi människor faktiskt är anständiga mot varandra. Och på det temat så kan jag ta en fråga som dök upp här också som jag tycker är supercentral, som handlar om inkludering. Och frågan formuleras ungefär så här: hur kan vi hjälpa en person som vill flytta till Sverige att så snabbt som möjligt lära sig svenska, innan de flyttat till oss och helst via mobilen? Jag tycker det här är klockrent. Först ska jag säga att jag gärna hade sett att vi skippade svenskan. Det är ett jättebekymmer för oss att vi ska hålla på med det här lilla skitspråket. Nu kommer jag få mycket hat igen.
Svenska är ett jättevackert språk. Svenska har mycket bra för sig. Men i en global värld så är det lite grann ett sänke att vi ska ha svenska som första språk. Och att vi ska tvinga de som kommer hit här till oss och vill börja jobba att lära sig svenska. Fram till relativt nyligen så hade vi faktiskt inte ens en språklag som definierade svenska som ett offentligt språk. Men precis lagom till att vi egentligen som hade varit beredda att skippa svenskan så skapade vi en lag som cementerade svenskans roll i samhället. Det var inte det vi skulle prata om. Utan vi skulle prata om hur kan vi använda tekniken för att lära folk svenska. Det finns fantastiska tjänster för det här. Duolingo är en sån till exempel som har en funktion för att du har arabiska som ditt eget hemspråk, ditt första språk och du vill lära dig svenska. Funkar klockrent. Det finns en annan tjänst som heter Drops som också är en sån här språklärande tjänst som är helt makalös. Men vad vi kanske också behöver fundera på det är för den här vardagssvenskan för att du ska kunna fungera som, åtminstone inledningsvis fungera som invandrad i Sverige och inte ha svenska som ett av dina språk så kan vi ju titta på de översättningsfunktioner som finns idag i med Google Translate och så vidare. Jag tror att man hade kunnat komma väldigt långt här och om vi bara inser att det viktigaste är egentligen att människor får lov att känna sig inkluderade och delaktiga i samhället. Att man liksom får lov och möjlighet att arbeta utifrån sin kompetens och sina möjligheter och så vidare. Då tror jag att vi hade kunnat komma jättelångt med bara de översättningstjänster som finns idag. De är ju problematiska i ett annat sammanhang, egentligen en annan kontext om man sitter i en känslig förhandling eller det handlar om hälsofrågor och så vidare eller kulturella frågor och sånt där vi någonstans måste veta att vi kan lita på den översättningen som maskinen gör till oss. Inget nytt problem, vi måste kunna lita på tolken också, men där kan det liksom finnas ett behov av att själv till fullo behärska det här språket som vi ska prata. Men för vardagsinvandraren eller turisten att ta sig runt i Sverige så har det funkat alldeles utmärkt med en översättningsapp. Så det är väl egentligen de två spåren som jag tycker vi borde titta först på. Att använda översättningstjänsterna fullt ut men också att titta på de digitala lärtjänster som finns. Duolingo och Drops är två jättebra exempel. Är det engelska eller kinesiska man ska lära sig? Och vara global? Eller mandarin? Ja. Min uppfattning där är ju att engelskan är ju, det är ju världens största andra språk. Och har du då världens största andra språk som ditt första språk så har du skaffat dig ett övertag. Det är också så att engelskan är, om man pratar om lingua franca, alltså en gång i tiden så var det ju så att franska var ju liksom det gemensamma globala språket egentligen. Så kan man säga att engelskan tack vare internet är det språket idag. Jag har varit i Kina en del och arbetat med kinesiska företag och för dem är det otroligt viktigt med engelska också. Man kan säga att nästan hela internetvärlden idag, möjligtvis med undantag av Brasilien, där har man engelska som ett väldigt tydligt andraspråk. Så jag skulle nog säga att det är mest meningsfullt och kanske också en lite kortare startsträcka för oss här i Sverige att satsa på engelska som vårt första språk. Fördelen med om engelska vore ditt första språk, det är ju att du sen kan välja om ditt andra språk ska vara svenska eller kinesiska. Alltså igen, du frigör ju resurser och du frigör tid och du frigör liksom en massa element som skulle kunna göra att du faktiskt kan satsa på det som du tycker är mest intressant. Vill du läsa Fröding på originalspråk så kanske du läser svenska som andra språk. Vill du arbeta med Taobao, Tencent, JD eller Pingdudu så kanske du läser kinesiska som andra språk istället. Lite så. Vet ni förresten att nej, vi behöver inte gå in på det. Det är ändå så spännande saker i Asien. Det är så otroligt häftigt. Men hörni, jag skulle egentligen bara vilja ta upp två saker till här. Och det är två saker som kom i respons på min andra text. Och det ena det är en så här klassisk liten näthatare kan vi väl kalla honom. Berätta lite vad texten var. Ja, den andra texten jag skrev det var den som handlade om en mer anpassad skolgång. Var den här möjligheten att kanske inte nödvändigtvis traggla 1200 timmar matte och 1490 timmar svenska utan att vi liksom kunde individanpassa det här i större utsträckning. Och då var det någon här som högg till om det här med att en jävla massa föräldrar som vill att min fina snöflinga ska bara lära sig måla enhörningar med fingerfärg och sådär. Och det finns så oerhört många destruktiva element i den här debatten där man
egentligen inte är speciellt intresserade av diskussionen eller av det förslag eller den idé som läggs fram, utan man vill bara hugga. Och det är väl en uppmaning som jag skulle vilja ge till alla här, det är att vi rent allmänt försöker liksom höja nivån på de här diskussionerna lite grann. Jag menar, det är klart att vem som helst kan dra en säkring och bli lite arg, men det känns som det ganska ofta sätts i system nästan att bara liksom rasa på nätet. Så här. Och det är så oerhört okonstruktivt och det är så dåligt för diskussionen, det kommer aldrig att leda framåt. Det andra exemplet det är avsevärt mycket mer välmenande, där man pratar om jag ska generalisera det lite grann istället, där vi använder oss av analogier, alltså vi försöker, eller metaforer snarare, där vi försöker liksom knyta ihop vår förståelse av vår digitala tid och de möjligheter vi har med tekniken idag, med hur saker och ting brukade vara, och så försöker vi liksom dra lite linjer så här. Och ibland handlar det underförstått om att man tycker att allting var bättre förr, men ganska ofta ändå så tycker jag man kan se att det finns en välmening i det här, att man vill liksom göra det begripligt. Och då måste vi ändå vara försiktiga lite grann, tror jag, förstå att internet och digitaliseringen, det ger oss helt nya möjligheter. Det finns saker vi kan göra idag som vi faktiskt inte kunde göra förr. Och då går en del av de här gamla förklaringsmodellerna sönder lite grann också. Jag vill bara uppmana till att vi försöker liksom vara lite beredda på att ibland glömma allt det som vi vet är sant. Jag tror Cory Doctorow, tror jag var det som sa det här i boken Here Comes Everybody, att en av de viktigaste mänskliga egenskaperna idag, det är att glömma det som vi vet är sant. Att musik köper man i skivaffären, eller att ska jag hänga med i den politiska debatten så måste jag prenumerera på min morgontidning. Och så här, alltså, uppslagsverk skrivs av experter som sitter i ett mörkt rum någonstans och vi har ingen möjlighet att förstå liksom deras behov. Ja, men ni vet så här, hur många av de sakerna som både du och jag har vuxit upp med och som just nu kanske till och med är fakta och precis så här det ser ut, att en del av det kan komma att förändras framåt i tiden. Och jag menar, jag kan, om vi ska ta skolan som ett exempel igen, så kan jag förstå att en gång i tiden fanns ett absolut behov av en skolmaskin som ser ut på ett visst sätt. Va? Det skulle komma in råvara i ena änden och sen så skulle det trilla ut förädlade produkter i andra änden. Och för att det skulle åstadkommas så var man tvungen att strukturera det på ett särskilt sätt med minimalt garanterade timmar i olika ämnen och en läroplan och betyg och allt vad vi nu ska kalla det. Men det ser inte ut så längre. Det behöver inte se ut så längre. Det finns helt andra förutsättningar idag med teknikens hjälp att lösa det här på andra sätt. Och jag tycker bara att vi behöver ibland liksom kliva ur den här komfortzonen där vi vet hur saker och ting är, och in i en slags utforskande zon där vi öppet och ärligt försöker betrakta hur skulle det här kunna fungera istället. Där någonstans tänkte jag att vi kanske skulle runda. Inget mer som har trillat in, va? Känns som du skulle kunna prata här i flera timmar. Ja, veckor skulle jag säga. Ja. Så länge ni fortsätter mata mig med kaffe. Ja, absolut. Du har en obegränsad maskin. Men jag tror vi gör så att vi lägger ut det här sen, och så kanske det dyker upp lite fler frågor och så håller vi grytan kokande helt enkelt. Jag har en fråga. Du som är så cool. Har du funderat på att färga håret? Vad har Kaki sagt om det? Alltså jag har ju så jävla lite hår kvar att färga längre, så frågan hade nog varit mer relevant för 10 år sedan kanske, när jag hade hästsvans och var lite rocker, men nu idag, nej. Nej, jag kanske målar en regnbåge här uppe på flinten istället. Det skulle leva något. Tatuera flinten där. Ja, en regnbågsflagga där uppe, det hade varit fint, tänker jag. Tack så mycket, Jocke. Tack själv. Tack. Då avslutar vi här. Tack alla tittare och lyssnare. Hej då!